Hej, Jessica på biblioteket här. I den här filmen ska jag kort gå igenom hur du kan söka fram de två vårdvetenskapliga artiklarna som du har till en uppgift längre fram. Jag kommer också berätta om just den här sortens text. Men vad är egentligen en vetenskaplig artikel? Ja, ni har två givna referenser, det vill säga information om artiklar som era lärare gett er. Jag går till er Canvas-kurs och läser här på seminariet vårdvetenskapliga artiklar. Ni har en kvalitativ artikel och ni har en kvantitativ artikel som ni ska arbeta med. Artiklarna ska ni läsa och granska, arbeta med på egen hand och tillsammans i grupp inför och på seminariet. Till er hjälp har ni två granskningsmallar som Åsa Reine berättar om i två andra filmer som ni har tillgång till här. Kanske har du redan testat att söka fram dem, googlat, provat bibliotekets sök eller på annat sätt hittat fram till artiklarna. Jag ska visa de två vanligaste vägarna att gå. Det är givna referenser, när det är givna referenser som ska sökas fram. Handlar det om vetenskapliga artiklar så är det bibliotekets sök och Google Scholar. Vi tar oss till bibliotekets webb och snabblänken dit är bibliotek.hv.se. Men jag börjar på hv.se och visar att här uppe i svarta listan så har ni bibliotek. Bibliotekets sök, japp, det är en söktjänst för allt som biblioteket äger och prenumererar på. Det innebär att du hittar böcker, e-böcker, artiklar, avhandlingar, filmer, rapporter och lite annat smått och gott som vi har tillgång till här på högskolan. Det är också här du söker din kurslitteratur om du vill låna böcker eller läsa en referensbok i biblioteket. När du ska söka en artikelreferens kopierar du med dig artikeltiteln och klistrar in den här. Då ska jag kopiera med mig titeln. Och nu vet vi då när vi har hållit på med referenser. Man får leta artikeltitel i referensen. Jag kopierar med mig. Går tillbaka till bibliotekets sida. Här är bibliotekets sök. Sök efter böcker, artiklar och allt annat. Och jag klistrar in artikeltiteln. Jag klickar på sök. Här kommer jag få en träfflista och troligen är det den första för att vår sökning är så himla specifik. Vi söker på en exakt titel. Och ni ser här, Striving to Establish a Care Relationship. Vi kommer kanske ihåg att det var Annette Jonsson, Petra Wagman som också hade skrivit den här artikeln tillsammans med några fler. Jag ser också att jag får upp den här på två ställen. Det betyder att den finns tillgänglig via två olika platser. Jag håller mig till den första här. Jag har fler ställen att klicka på. Jag kan klicka på titel för att ta mig dit. Och i det här fallet kan jag också klicka på en PDF. Jag klickar här. Om jag inte redan är inloggad så kommer systemet be mig att logga in. Ibland är det bara användarnamn och lösenord som behövs. Och ibland vill systemet också ha personnummer och PIN-kod. Och är det så att du har glömt din PIN-kod så gå till ditt till mittkonto.hv.se. Du väljer redigera och så byter du PIN-kod där. Nu klickar jag på PDF. Och jag kommer rätt in i artikeln. Väl framme då, då läser jag direkt på skärmen. Eller så letar jag fram. I det här fallet hamnar jag direkt där men letar fram en PDF. Och vill jag så kan jag också spara ner till min egen dator. Kanske är jag en sån som gillar att skriva ut och anteckna i kanten och då gör jag det. Och i vissa läsare också när man sparar ner så kan man också anteckna i dokumentet på skärmen. All fulltext som du hittar så här via bibliotekets sök är fri för dig att använda. Vi går tillbaka till bibliotekets sök men vi tar vägen via Canvas igen för att hämta med oss nästa artikeltitel. Den har vi här. Det är Van Bell och några fler. Jag tar med mig titeln där. Kopierar. Går till biblioteket. Och nu är jag ju inne i bibliotekets sök här, men nu vill jag till Google Scholar. Så jag klickar tillbaka i svarta listan här. Bibliotek. Och jag klickar på den här. Bredda sökningen i Google Scholar. Google Scholar är en annan sökmotor. Google Scholar är som Google, men här samlas bara det vetenskapliga materialet från webben.
det vill säga vetenskapliga artiklar, avhandlingar, rapporter och så vidare. I Google Scholar kan man säga att man slipper vardagsbruset som du får massor av på Google. När du använder Google Scholar via bibliotekets webb så känner systemet också av att du hör hit som student. Med hjälp av din inloggning får du tillgång till en mängd fulltexter och fulltexterna behöver du för du behöver läsa hela artiklarna. Här i Google Scholar då så gör du på samma sätt som i bibliotekets sök. Vi har kopierat artikeltiteln. Vi klistrar in. Och klickar på sök. Och hamnar i en väldigt kort träfflista. Här igen då är vi väldigt specifika och Google Scholar lyckas med det här att hitta det här unika. Ser du att det stämmer så klickar du på titeln eller på någon av de här länkarna som du har till höger. Här ser vi att man kan bli länkad in till något som heter Wiley.com och Wiley är också en databas som vi kommer att stifta bekantskap med längre fram. Vi klickar på Wiley. Vi kunde klicka på titel och full view också. Och här kommer vi också rätt in i PDF:en. Kolla igen så jag har hamnat rätt. Ibland kan artiklar heta ganska lika, men kika så att det stämmer överens med den referens du har. Även här då, läs på skärmen, spara ner om du vill till din egen dator och börja läsa eller skriva ut. Välj själv hur du bäst gillar att ta dig till sån här text. Och jag tänker som helt ny student på högskola så kanske du inte vet riktigt än. Så testa. Vad funkar för dig? Men vad är då det här som du har sökt fram? En vetenskaplig artikel. Vad är det för någonting ni aldrig hört om? Jo, jag kommer ta hjälp av den här artikeln och scrolla mig sakta igenom och berätta lite om hur en vetenskaplig artikel är byggd, kan man säga. Först har vi titeln. Vi har information om forskarna som har skrivit den här studien eller artikeln. Vi har till en början här ett abstract. Ett abstract är en sammanfattning av hela studien. Vad man har gjort och tänkt. Abstract innehåller ofta lite om bakgrund, syfte, metod, resultat och sammanfattning. Abstractet avslutas oftast med också ett antal keywords, alltså nyckelord som forskarna ger sin artikel. När man tittar på de här keywordsen så kan man se, aha, det är det här det handlar om. Jag scrollar lite grann. De här vetenskapliga artiklarna börjar väldigt ofta med någon sorts bakgrund eller en introduktion om ämnet i stort. Varför man vill studera detta, man motiverar det med olika forskningsstudier. Det kanske saknas forskning kring ett specifikt område. Berättar man om det, man sätter in läsaren i sammanhanget för att läsaren bättre ska förstå vad det kommer att handla om. I introduktionen här så ska vi se, vi scrollar lite grann. Vi hittar oftast i slutet på introduktionen, bakgrunden, så kan man hitta syftet. Aim heter det ganska ofta på engelska. Men det kan vara andra ord också. Syftet är ju det som ska bära hela studien framåt. Det som forskarna vill ha svar på. Därefter kommer ett avsnitt som kallas för metod. Man berättar vad man har haft för sig. Man berättar om deltagarna, om man har några sådana. Man berättar om man gör intervjuer, enkäter, fallstudie, observation. Vilken metod man har använt. Varför gör man då det? Jo, man berättar om metoden för att om någon annan skulle vilja dels värdera er studie men också försöka göra en liknande uppföljningsstudie. Då är det himla bra att veta hur gjorde de. Då kan vi göra på samma sätt och se om vi kommer fram till samma sak. Eller inte. Vi scrollar på. Fortfarande i metoden. Här i metoden också så berättar man också ganska ofta om hur man har analyserat det material man samlar in i sin studie. Det är också viktigt att veta för läsaren. För att man ska kunna värdera viktigheten, sanningen i den här studien. Handlar det om att vi studerar människor så behöver vi också mer och mer
ha etiska, fundera kring etiska aspekter i våran studie. Kan det skada någon att vara med? Och så vidare och så vidare. Och då inte skada kanske fysiskt utan även psykiskt. Efter ett ganska långt metodavsnitt som det är i den här studien så kommer vi till resultat. Och här nu då är en beskrivning av vad forskarna fick fram i sin studie. Fakta rätt upp och ner, inga värderingar utan det här såg vi. Ibland kanske det är med lite tabeller och figurer. Är det att man har gjort intervjuer så kanske man spränger in citat från intervjupersonerna. Det beror väldigt mycket på metoden man har använt. Den här studien som vi ska granska som ser kvantitativ ut så är det ganska mycket siffror som man ska försöka sätta sig in i. Min upplevelse är att de här siffertabellerna beskrivs ganska bra i löpande texten så använd båda delarna för att bilda dig en förståelse för vad handlar det om. Vi scrollar på här. Därefter resultatet så kommer en diskussion. Forskarna får diskutera vad de sett kopplat till tidigare forskning. Ofta sker även en koppling till sånt som man sett längs vägen och förstått kanske först när studien är klar. Och här får de liksom komma in med egna tankar, dra slutsatser och sådär. Vetenskapliga artiklar avslutas ofta med en sammanfattning där forskarna kort sammanfattar vad de kommit fram till och den har vi här, conclusion. Och det är inte samma som abstract. En conclusion är det vi kom fram till. Ett abstract är en kort berättelse om vad hela studien har pysslat med. Ibland så tackar man personer som har ställt upp. Ibland har man ju fått pengar för att genomföra en studie. Då behöver man också berätta om det så att man inte är köpt till exempel. Och de här vetenskapliga artiklarna avslutas alltid med de referenser som forskarna har använt. Det brukar vara en rejäl referenslista. De ska ju då referera till sina använda källor precis som ni ska göra när ni kommer att skriva era arbeten nu och framöver. Här ser ni deras. Ofta gör en enstaka studie ingen jättestor skillnad för till exempel en verksamhet, men när många studier kommer fram till samma eller liknande resultat kan man påstå att det nog är så här det är och därmed använda resultatet i vården. Nu i början av er utbildning kommer ni ha en hel del uppgifter där ni ska söka vetenskapliga artiklar och koppla till något ni sett, upplevt eller läst om. Detta för att träna er på att använda forskning i ert arbete som studenter och som sjuksköterskor. Förutom formen som jag berättade om ovan är dessa vetenskapliga artiklar ofta skrivna på engelska eller andra stora internationella språk. Även skriftspråket är lite annat än det jag pratar just nu. Artiklarna skrivs på ett akademiskt språk, ett formellt språk. Det är också något ni kommer få träna på i era inlämningar. Men ni får ju faktiskt skriva på svenska under utbildningen. Och en sak till innan vi avslutar den här filmen. De här artiklarna är publicerade i vetenskapliga tidskrifter och det är inte bara att skicka in en färdig artikel till vilken tidskrift som helst. Först behöver forskarna hitta en tidskrift som passar deras ämne. Sen behöver de få okej från tidskriften. Ja, vi ser att er studie passar för det ämne vi fokuserar i våran tidskrift. Så välkomna med er studie. Många tidskrifter använder sig av ett kvalitetsgranskningsförfarande som kallas för peer review. Och om det ska ni få höra mer i nästa film. Lycka till med sökandet av era givna referenser.